Den här lektionen ska vi titta på hur en art blir till. Och först och främst ska vi ta och titta på vad en art egentligen är. Och då börjar vi med den enkla definitionen. Och det är att en art är en population inom vilka individerna kan få fertil avkomma med varandra. Och viktiga nyckelordet här är fertil avkomma. Om vi till exempel tittar på en häst och en åsna. De kan ju få barn. Men den avkomman heter mula. Och en mula, den är inte fertil. Den kan med andra ord inte fortplanta sig. Och därför är häst och åsna olika arter. Tittar vi nu på vad som kan hända som leder till att vi får en artbildning. Ja, om vi tänker oss att det finns en art som lever i ett område. De lever där. Och det kan vara en växt eller ett djur eller nästan vad som helst. En levande organism helt enkelt. Med tiden så dyker det upp någon form av barriär. Och i början, ja, det enda som skiljer dem åt, de populationen på ena sidan, barriären och populationen på den andra, det är helt enkelt det att de inte kan mötas. Men över tiden så kommer det att ske mutationer. Mutationer kommer att ske. Och vad händer då? Jo, vi får vår barriär förstås. Och vi ändrar. Och för att det ska bli tydligt så gör vi så att de har ändrat sig nu. De här är nu båda har ändrat sig. Det är inte bara ena gruppen som har ändrat sig. Oftast är det alltså en ändring som gäller båda grupperna. Men eftersom det är slumpmässigt vilka mutationer som sker, vilka förändringar som sker, då sker det inte samma. Och när det gått tillräckligt mycket tid, då har vi, och barriären kanske försvinner, en stor flod pojkar upp eller något liknande. Då har vi de båda grupperna som återigen kan färdas in över samma område. Återigen träffas. Men nu är de så pass olika att de inte kan fortplanta sig. Och vi har nu fått två arter. Där vi tidigare bara hade en, så har vi nu två arter. Och det här är geografisk isolering. Det här kan vara att de hamnar på en ö. Till exempel en fågel som blåser bort till en ö. Frön från en växt som hamnar på en ö och utvecklar sig på egen hand där. Det kan vara istid som hindrar, gör att grupper inte möts. Vad som helst, någon förändring som skapar en barriär och då sker de slumpmässiga mutationerna. Det blir en förändring och till slut har vi två arter. Det kan också ske utan geografisk isolering. Och det är, ofta är det så att vi har ett nytt beteende. Till exempel en insekt som börjar hitta en ny födokälla. En ny födokälla. En ny en fågel som ändrar sin sång lite grann och därmed inte kan där. Eller på fåglar har det här skett en antal gånger och det är nya flyttvägar. Om vi tänker oss en fågelart som parar sig upp i Skandinavien och normalt övervintrar nere i Afrika. Men en grupp av den börjar att övervintra nere i Turkiet.
Då är det ju så att de som övervintrar i Turkiet kommer tillbaka tidigare till Skandinavien. Och de enda de kan träffa för att para sig då, det är ju de som också kom från Turkiet. Några veckor senare, då kommer de som har övervintrat i Afrika. Och de enda lediga partnerserna, det är ju andra Afrika-övervintrande fåglar. Och det här kommer innebära att de inte möts särskilt ofta, inte parar sig över grupperna särskilt ofta. Och med tiden så har vi då fått två olika populationer, två nya arter. Massa olika exempel på det här, även om det inte alls är lika vanligt som geografisk isolering. Någonting vi ska hålla i minnet när det gäller sånt här är också konvergent evolution. Om vi till exempel tittar på en haj och en delfin. Det är ju så att de ser ganska likadana ut. Ser lika ut. Men olika ursprung. Och det här med olika arter. De har alltså mycket lite gemensamt utom att vara ryggradsdjur. Men eftersom de båda lever på samma sätt som rovdjur, fiskätande rovdjur i havet, då har evolutionen, så kallad konvergent evolution, fått dem att se ut på ett liknande sätt. Och det här finns det många exempel på under evolutionens gång. Till exempel finns det djur, eller har funnits i alla fall, djur nere i Australien som inte är närmare släkt med en hund än du och jag är med en skogsmus. Eller så att de är mindre släkt med dig än vi är med en skogsmus. Men de ser ut precis som en hund nästan. För att om man ska leva på ett visst sätt, ja, då måste man se ut på ett visst sätt också.